The Jinx. Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt Lucky Kula Grace. Så den piruetten. Ja, du var värst glad där. Om ni har missat föregående avsnitt på vi har gjort två sån här innan från den här världen. Ja. Det här är en custom map. Det finns 10 olika banor, 3 olika minigames. Har ni missat vad vi har gått igenom så rekommenderar jag att ni kollar på den första videon av den här karaktären. Jag länkar alltid den i beskrivningen till den första videon så att man kan gå tillbaks till den. Så att man ser, för vi pratar rätt mycket om vad det var, det här olika Lucky Block-banor där borta. Är det vårt sorteringssystem? Där är vårt sorteringssystem och här kan man köpa saker. Här kan man köpa. Ja, och efter varje race så sparar man sina saker, lägger dem här i sorteringssystemet och jag har samlat massa god saker så jag ska gå och handla lite. Jag ska gå och handla ett kit här inne. Ja, men du vet vad jag glömt på, Pitt? Nej. Är de andra vinnarna? Nej. Den här delen. Ah, the credits, ja. Ja, det är de som har gjort kartan ju. Ja, det har vi glömt totalt. Fan vad dåligt. Kartan ligger för övrigt i beskrivningen. Ja. Så vill man ladda hem den här så kan man göra det. Det krävs ju lite mer då, eftersom det är olika mods och addons och sånt. Ja. Så det krävs att man kan lite mer om just sådana saker då. Men den ligger i alla fall i beskrivningen då. Map Creator by TMT. TMT? TM Traveler. Just det. TM Traveler. Trademark Traveler. Och här står det lite andra saker. Men nu ska jag köpa lite kits med mina guldpengar, tänkte jag säga, med mina diamanter. Ja, nu har jag köpt... Jag lägger ner lite vad jag ska ha istället. Gör du det? Jag köpte en Jedi sist gång. Mm. Men jag funderar på... Nej, jag har inte så det räcker med emeralder. Jag vill ha Lich King här, vill jag. Wrath of the Lich. Oh, den där känner jag igen. Lich Kingen. Ja, men han och hon, det är de som är MMOs, popular MMOs, och de där andra som kör väldigt mycket Lucky Blocks. Ja! Det är det ju. Så, men jag vill ha dem, jag har inte tillräckligt med emeralder. Oh, 30 emeralder och 30 diamanter. Ja, jag vill ha den här också. Och där får man TNT med ju! Den här ska jag ha. Den ska jag ha. Men... Den här är ju jättebra. 30 emeralder, 40 diamanter. Jag har inte det. Vill du ha klubban eller? Jag får nog köra med det jag har från... Oh! Du, jag kan fixa diamant. Det tror jag. Men det kommer det kan att räcka. Det, ja. Vad är det här då? Defense high. Du har ju missat längst ner ju. Va? Där kan du köpa diamanter. Vart då? Vart då? Ja. Oj, nu gick jag fel igen. Ja, en emerald. Kan man köpa diamanter? Ja, du kan köpa massor med grejer. What? I had no idea. You have no idea. This is shit mode activated. Vad kan man köpa här då? Nej, men skojar du eller? Ser du eller? Fuck my life. Usch, vad otrevliga. Alltså, nej! Nej! Jag gjorde sönder 8 diamond ore förut och fick bara 8 diamanter. Jag kunde få 16. Nej, och samma med emerald-blocken! Varför visste vi inte om det här? Ja. Eller varför visste inte jag om det här? Jag visste. Åh nej, och jag sparar inte på de här sakerna. Oj, shit. En sån där endportal hade du, va? Jag hade massa sånt skit. Och den där satte jag ju ut. Jag satte ju ut en beacon i förra avsnittet. men du sköjar. En enderkista med ju. Där ska vi ha mina diamanter. Herregud. Now we're talking. Kanske man skulle kan ha man köpa mat då? Ja, då vet jag det till nästa gång. Jag ska to ju the ha... next time. To the next time. Yes, jag har massa mat här. Jag ska ha en sån i alla fall. Det ska jag. Nej, en sån ska jag ha. Så, då får jag lite maud i alla fall. Maud. Jag får lite rustning. Nej! Här är mina sån. Och sen tar vi en sån. Och en sån. Och en pickaxe. Bra och 16 såna. Och emeraldblock. Ja. Var inte så jävla glad. Ja, nu är jag jätteglad ju. Hopp!
Nej, varför kan inte jag hoppa högt med mina skor? Det är oklart. Därför är det dåliga skor. Ja. Jag är redo. Ska vi gå till tredje banan? Ja! Oh. Where is the third banan? Yeah. Där. Boop. Då ska vi se. Där, ja. Det här är World of Can. Oh, Candyland. What would be better Candyland. Ride? Well, some of the candy isn't there. Det är pink lackerblock. Det är ny för oss, tror jag. Yes, det är bara pink. Boop. Very, very, very nice. Redo. Boop. 3, 2. Åh, herregud. Oj, jäklar! Vad mycket katter! Titta klubborna! Oj, jäklar! Så sött! Oj! Så sött, Jinx! Jinx, så söt! Ta en sån spiral lollipop där borta. Kan man ta en sån? Ja. Jag vet inte vad de gör. Är det mat? Nej, speed i 30 sekunder! Oh. Vad är det här då? Jag vet inte. En sån tar jag till. Ja, är du redo? Ja, jag är redo. Gott folk, i vanlig ordning så får ni jättegärna lämna en fet tumme upp. Vi satsar ju alltid på 5-6 tusen tummar såklart. Ja. Så då kör vi. 3, 2, 1, kör! Bam! Åh, jag fick massa morötter. Åh, nej! Nej! Fisk i där i. Det är jag som håller på att spränga där. Apple. Vet du vad det jävla är? Nej, berätta. Att jag tog inte med mig några... Jag tog inte med mig några byggblock. Aj då. Nu ska jag ta med mig skit den här gången. Oj, vad är det som händer? Vad är det här? Oh, det är kakor som anfaller dig här. Du är en kaka. Nej, kolla! Kaken anfaller. Nej! Sluta! Så! Kolla här! Det är en cookiespåne! Nej, men sluta, Whippy! Okej, förlåt. Jag tyckte det var roligt. Vad är det här? Lucky Block! Lucky Pink! Nej, sluta! Ja, men kolla, sluta! Kolla kakorna! Ja! Jag säger ju det ju! De anfaller! De anfaller! Sluta! Roligt! Ja, bara en sån sak. Jag tror att det här var mitt laggeblock. Nej! Åh, herregud. Vad mycket diamanter jag fick. Jag fick så mycket diamanter. Fick du det? Ja, jag gjorde det. Nej, men... Nej, jag gjorde hål! Vad fan hände där? Jag gjorde hål. Åh, men vänta, vad är det där? Vad fick jag fram där? Jag vet inte. En stort block på över huvudet. Oklart. Nej! Oh! Nej, det här är svärd. De här är jätteelaka, de här svärdisarna. Oh, baby, sweet. Oh. Nej, men seriöst. Men vad händer här inne nu då? De här kakorna vill inte jag ha. Nej, det vill du faktiskt inte. De är ju väldigt onödiga. Så, där. Men vad? Oh, den här vill jag. Oh, den här vill jag. Oh. Oh. Hur kom jag ut härifrån, Jinx? Oklart. Svärden! Sluta! Vart? Vart fan är jag ens? Jaha, du ska göra det med min döja. Holy moly! Oh, ett drakeägg, kan man köpa något fett med det eller? Jag vet inte. Snälla! Oh, sköjar du eller? Nej! Vad dina monster kommer till mig för? Varför det? Det vet väl inte jag. Varför det? Broccoli, jag vet inte. Varför följer det här äckliga, vidriga... Nej! Nej, jag skiter i de här. Är de... Jäklar vad creepy står det. Vad är det här då? Åh, sköjar du och jag kan köpa så mycket godsaker nu. Ja, det kan Vad är det för någonting i den här? Kan inte de här bara sluta? Nej, men akta er nu då! Flytta på er. Det här är min. Åh, sponsch. Jag får så skitbra saker. Är jag grön? Ja, det är oklart. Oh, där ska jag in. Där ska jag. Jag tror att jag har tappat allting. Jag hoppas verkligen att jag har tappat. Nej, vad fan är det här? Nej. Oh. Jäkla. Vad hamnar det nu? Det är rosa där blocket. Åh, TNT. Baby. Rosa block. Jag vet inte riktigt vad som är mina längre. Är det där mitt? Jag tror att det där är rosa. Jag tror att det där är rosa. Det får jag inte ta de diamanterna. Fuck. Okej. Vart ska vi? Ja, vi ska upp här. Åh nej, min steg har gått sönder. Jag får ta rosa banan. Vilken bana hade jag? Röd, va? Nej, grön.
Grön. Det får du väl hålla koll på själv, människa. Där. Och så kommer jag ut där borta. Fan, vad cool bana. Jag älskar sånt här alltså. Nej. Jag vet inte vad jag är. Röd har jag ju. Du är vilsen. Där är jag ju. Du är vilsen, min son. Nej, gud, fel håll ju. Vilsen. Vilse i pannkaka. Jag måste kolla game. Här ska jag gå. Game mode F. Fan, vad coola banor det är på det här stället. Kolla på den här då. Ja. Gott folk, kolla på den här rackaren som står där ute. Noll. Candyland här. Candyland? Oj, vad är det här? Jag fattar inte. Ja, det måste vara arenan. Vad sa du? Jag fattar inte hur du kan vinna. Hela tiden. Nej, inte hela tiden. Bara tre gånger på rocken. Vad är det här för någonting? Oklart. Någon sorts spåner med ett bibliotek i. Aj. Där. Det var nog meningen. Jag tänkte att jag skulle komma upp här kanske. Har du glömt någon block eller? Nej, det tror jag faktiskt inte att jag har gjort. Jag ska kolla igenom lite snabbt. Oh, den svänger ju hemma i banan. Jag tyckte den går upp i luften och grejer. Den är skitcool. Här fick jag starta. Vad är röd? Vad är röd nu då? Röd. Där! Den ska upp rosa, där. Rosa. Och sen går den så... den går ju runt. Grön. Har jag missat någon här inne? Fan. Nej, det har jag inte gjort. Har du missat någon? Nej, inte än så länge. Kan man få och den går in här. Eller? Rosa bana. Grön bana. Rosa. Grön. Och så kommer röd här. Grön, och så går vi upp grön, där. Grön. Nej, jag har inte missat då, nej. Nej, jag däremot precis. Däremot så tog jag en rosa här Lucky Lock här med massa diamanter och skit i som jag inte fick ta bara för att det var... Jag tog fel Lucky Block. Oh yeah. Rosa. Oh yeah. Grön. Nej, jag har inte missat då. Jag är enfaldig vinnare. Nej, jag har ju förlorat här nu. Men... Fick du massa emerald här? Ja, du rönt en emerald här då. Det är mina. Oj, jävlar vad emeralder du fick. Ja, visst är du. Wow. Men hur fan kan du vara så långt bak? Det är en bra fråga. Nej, jag fastnade. Jag fick ju fan en creeper stå på mig. Säg inte att du är dålig, men. Men. Men du har gjort det bättre. Du har varit bättre. Det var bättre. Jag var bättre. Här är iron block och ett guld block. Du är säker på att du inte missat någon, eller? Ja. Wow! Frågan är vilka som är dina lucky blocks nu. Jag skulle gissa på att det där är blått. Du ska nog bara gå upp för stegen och där är ett rött. Ja. Just det. Ja. Oh, jag har så mycket. Du har emeralder här uppe också. Tyst. Vad? Uppe, som ovanför här. Som jag inte har tagit? Ja. Ooh, på wellen och uppe jag på... Jag kan köpa nästa avsnitt. På wellen och uppe på... Nej, men det där är ju helt jävla sinnes. Du fick ju emeraldblock. Du är ju 9 i varje sån rackare. Ja, visar det. Bara här är det 18, 27... Oj, jävlar, nu tog jag dem. Sorry. Hur många var det? Tog jag 3 eller 2? Oklart. Jag slängde ut alla 3. Jag gissar på att det var alla 3. Jag har så mycket, emeralder så jag inte kan plocka upp dem mer. På well... Jaha, okej. Här uppe. Ja, det är lite cheat mode här faktiskt. Här uppe med? På wellen, sa jag. Well. På wellen! Vilken well? Mer! Vilken well? På wellen. Jaha, där. Vad fan är den då? Här är den. Ser inte du dem? Där. Bra, GG. Du har missat ett här också. Det här är blått. Vad? Det som jag står på nu. Ja, vad står du då? Ja, men människa, upp i luften. Ja, där står du. Gå tillbaks. Ja. Här uppe. Är det min? Här, det här är din, ja. Ja. Faktiskt. Oh, kolla här. Och så får du ett diamantblock. Det där är ju helt sjukt. Hopp, då sticker jag till game mode 0. Då sticker jag till arenan här. Vänta dig. Do it. Så! Do it. Ska jag bara klättra upp och... Och jag trodde jag fick bra saker. Nej, jag fick sjukt bra luft i den här gången. Fan, det är helt sjukt om du fick bra saker alltså. Eww!
vad emerald jag har uppet. Vad är stegen då? Är den på andra sidan eller? Åh jäklar vad snabbt. Stegen är upp där. Nej, stegen sprängde du bort. Jaha. Då måste jag... Drakägget borde räknas som 20 block. Både emeralder och... Hur gör vi så här då? Det gör de. Men... Computer. Computer? Says no. I compute. Jag fick 9 emeralder. That's like nothing. Men, jag har ju träblock ju. Jag fick 50 shiny diamonds. Okay. Jag är i arenan och väntar på dig, min son. Jag tror jag hittar ett block T som är min. Det gjorde jag. Ja. Inte någon fusk nu. Ta extra block bara för att du vill ha diamanter. Ja, men... Så, det var bara en bucket. Bucket bam! Med liquid diamonds. Bam! Vad är det här då? Här ska vi se. To the arena. Back to spawn. To the arena. Bam. Så. Kolla kakorna, Whippet. Ja. Ja. Ser du mig? Ja. Du. Ja, men jag hade invisibility på. Aha, okej, rustningen. Aha, okej, never mind then. Never mind. Ja, är du redo? Ja, vänta. Bam. Så ja. Are you ready? I'm ready, men... så. Okay. I'm ready. 3, 2, 2, 1, 1, bam! Go! Äckel. Hatat! Jag har ju... Hatat! Jag tar ingen skada. Jag tar ingen skada ju. Nej men sluta nu! Vad har du för cheat mode? Vad har du för vidrig kaka? Smaka på mitt lasersvärd då! Det gör jag. Jätteogärna. Nu. Tar du ingen skada där? Nej. Vad har du för några grejer på dig? Oklart. Haste 15 000. Du tog viss skada. Nej, inte bara, jag gjorde inte det. Oh, jeez. To the arena. Ja, det var nice. Ja, men har inte jag en sån? Nej, du har ingenting. Jag har riktig jävla haste här. Jag springer fort som fanken. Vad gör du? Nej, oklart. Försöker du vinna med dem här? Nej! Jag sprang i min egen pil typ. Aj. Sluta! Sluta! Nej. Gott folk! Vi ska hoppa tillbaks nu och lägga våra saker. Nu ska vi. Back to spawn. Back to spawn. Yeah, baby. Ooh. Oj, vart är jag ens? Jag måste titta hur mycket emerald jag har fått med. Vilken grej. Ja, grymt. Jag måste ju... Sånt här kan jag ju trada bort, har jag ju lagt märke till. Sadlarna kunde jag använda till någonting också. Whip it. Ja. Jag är snorrik. Jag vet, jag tycker inte om det. Jag är snorrik. Oh, här hade jag ju ändportaler, de tar vi med oss. Ew. Hade jag något mer roligt här eller? Whip it. Ja! Vill du se hur mycket... Nej! Okej, jag berättar då. Kolla. Kom. Nej. Kom. Nej. Kom för att se. Jag ska inte. Nej, jag har. Oh my god. Vad är du? Drakägget, man får fragile crystal sword. Ooh. Oh, kommer jag vinna nästa arena. Ja. Jag snorrik. Jag kommer tillbaka. Check this out, man. Ja, det där är ju lite vidrigt. Allvarligt talat, och så kan du trade in den där också. Ja, visst. Emeralds orden och får dubbelt smaka tillbaks. Och sen kan du trade emeralds mot diamanter också? Jag tror det. Jag tror du kan köpa emeralder, va? Eller diamanter? Med emeralder? Eller? Det är mycket möjligt. Nej. Ska vi se. Jag kan inte trada så. Vad är det här då? Potion of Wings? Jag kan få ännu mer emeralder ju. Prevents from knocking you off. Grymt, Whippet! Det är inte så grymt. Jo, även att jag losade så fick jag pengar i alla fall. Vill du låna lite? Nej. 1,5% i ränta. Fan, jag fick en gånger diamant pengarna. För 3. Vad var det där för sämst trading alltså? Sämst trading ever här alltså. Är det här för dåligt? Ja.
Så kan du Apple Guy. You, yes. Pineapple Man. Pineapple. Fan vad coola grejer. I have an apple. Glöm pen. Inte lämna en stor tumme upp. Glöm heller inte att på skärmen nu så finns det våran ikon. Om man klickar på den ikonen som är där så prenumererar man. Klickar man på videon så tittar man på ett annat avsnitt. Och så syns vi imorgon. Det gör vi. I en helt ny video. Ha det bra nu! Hej då! Och det är jag, Erik!